The Power of Goodbye, Madonna here at Steel FM 95.9. You're listening to the best music of the Åland Islands. We get some more requested songs here, and it's from one of our guests. I got one of the boys here from the table sitting here on the square coming up and wanted to hear One More Time with Daft Punk. And of course, if you ask something, I'll try to bring that for you. Så Jolanda, hur har det gått med att sända på engelska hela veckan? Det har gått nog bättre än vad vi har trott faktiskt, ska jag säga. Har ni haft många gäster från olika öar här? Vi försöker få in åtminstone en representant från varje ö. Men nu på slutet så blir det lite tajt som vanligt att hinna med dem. Hur har responsen varit både från ålänningar och från de olika öspelsdeltagarna? Vi har inte fått så jättemycket respons från spelsdeltagarna överhuvudtaget åt något håll. Ingen feedback alls ska jag nästan säga. Men däremot från de här hemma på Åland har vi fått mycket bra. I början var det väl sådär att hur ska det här gå med engelska? Det kommer ju bara bli knaggligt och det blir broken English och alltihopa. Men över förväntan bra saker har vi fått höra. Så det är glatt. Någon var rädd för att det blev svängelska? Ja, ibland kan det nog hända att vi blandar och byter så mycket mellan svenska och engelska så det blir kanske svängelska också. Men du har inte varit förvirrat? Nej, det är kanske inte varit... Nej, jag vet inte riktigt hur det blir, men... Har du haft någon höjdare i den här veckan? Ja, jag måste faktiskt säga vi hade en idag från... Gud vad helt Iron Man, en riktigt cool snubbe som kom och pratade med oss. Så det var helt grymt kul av de här teammanagerna som har varit och pratat med oss. Hur blir det att sända vanlig radio igen? Mycket, mycket lugnare blir det. Man hinner ta lite fler pauser och kanske chilla lite. Men samtidigt blir det så tråkigt. Man får ju liksom inte sitta ute här bland alla människor. Det är ju det som är roligt. Det blir ju bättre radio när man har någon att konversera med.